tillsammans och välkomna. För idag så ska vi ranka alla Kaja Cosmetics parfymer. Som ni vet är parfymer ett av mina största såhär nischade skönhetsintressen. Och Kaja Cosmetics har inte mindre än 8, eller har haft 8 parfymer i sin arsenal. Och idag så ska vi ranka dem från botten till toppen. Och det här är givetvis i högsta största grad en personlig rankning, med andra ord. Whatever I like goes. Whatever you like, I don't care. Givetvis bryr jag mig. Jag vill jättegärna höra alla era tankar nedanför. Vad ni tycker, hur håller de, hur känns de på er, håller ni med vad jag tycker och så vidare. Jag vill så gärna höra alla era tankar ner i mitt kommentarsfält. Och jag har ju då som sagt alla parfymerna från Kaja Cosmetics som de har släppt. Och jag har en rankning i mitt lilla huvud som jag är taggad på. Och jag har gjort i ordning också de riktiga doftnoterna här i min telefon. Alltså så att jag också kan berätta för er vad det är tänkt att de ska dofta versus vad de doftar för eller på mig. Och jag hoppas att ni är taggade. Utöver det, hej och välkomna, jag heter Margareta. Jag gör skönhetscontent året runt. Ni kanske känner igen mig från att ha öppnat massor av adventskalendrar. För vem fan gör inte det på en daglig. Men året runt så gör jag skönhetscontent och jag vill jättegärna att du ska vara kvar här. Så tryck gärna på prenumerationsknappen om du är redo för mycket karriärrecensioner men också mycket skönhetsrelaterat content överlag. Nu hörni, så ska vi köra igång. Jag vill börja med att säga att Kaja får jävligt mycket skit om att parfymerna inte håller eller sitter bra. Personligen så tycker jag att, och det är någon som är lite sämre än någon annan, och de är också i botten på min rankning ska jag säga. Men generellt så tycker jag att parfymerna håller bra. Nej, det är ingen 15 timmars parfym. Ingen utav dem är det. Med det sagt så har jag inte en enda 15 timmars parfym under 4000 spänn. Typ, nej men du vet så. Och det här är förhållandevis billiga parfymer, cirkus 600 kronor. Det är absolut jättemycket pengar, men för att vara parfymer som jag också tycker är ganska välgjorda, komplexa och som doftar väldigt gott väldigt länge, så tycker jag att 600 spänn inte är farligt alls. Så jag tänker att om ni är redo så är jag redo. Och vi börjar alltså i botten. På åttonde plats är det 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boom, boom. Jag tror också att jag har alla. Det här är i alla fall alla som jag har. Och jag tror bara att det har funnits 8. På åttonde plats. Det här är en, enligt Kaja själva, sofistikerad doft som dröjer sig kvar på huden och hämmar alla sinnen, hänför alla sinnen. Och absolut gör den det, för den luktar röv på mig. Det här är Senso, som ska ha toppnoter av mandarin, kryddor, röda vinbär, grönt. Hjärtnoterna, alltså det som kommer efter en stund och som också ligger kvar mest, är plommon, ros, fresia och apelsinblom. Och basnoterna som då ligger ständigt där är bärnsten, patchouli, mysk och gourmand. Och sen undrar jag, vad är gourmand för en fucking doftkategori? Jag önskar att de beskrev dofterna lite bättre. För det är mycket som är typ såhär, vad är grönt? Kan vi få något annat än ordet grönt? Hur som helst, det här är den enda, det här är den enda parfymen ifrån Kaja Cosmetics som jag aldrig skulle bära. Och då menar jag aldrig, alltså när jag testade den här och recenserade den här första gången. För det finns en video på min kanal där jag recenserar alla då. Alltså, jag kan inte ha den här på mig. Den här luktar fruktansvärt på mig. Den luktar helt ok så här. Jag har också haft vänner som har testat den som jag tycker att den luktar helt ok på. Men på mig så luktar den trötta blommor som jag får ont i huvudet av. Den luktar grönt på ett dåligt sätt. Inte typ såhär bara, åh, fräscht, skog, höst. Utan typ mer, åh, kompost. Eller så. Jag vet inte. Det här är enligt mig en ganska rutten citrusdoft som inte riktigt kan bestämma sig. Den är åt ena hållet ganska, den försöker vara fräsch med mandarinet och gröna vinbär och grönt och vad de vill. Mysken kan ju också vara väldigt fräsch liksom. Samtidigt som den spretar iväg med, du vet, både med patchoulin och plommon och fresian och apelsinblom. Det blir helt enkelt en väldigt väldigt spretig doft som på en del luktar kompost och på andra blomma. Förstår ni? Och därför är den här min sämsta. Jag kommer absolut inte använda den. Jag har den bara kvar för att jag ska kunna göra den här typen av videor. Och jag älskar parfymer. I have quite the collection. But this is not it, boo. I don't like it. Vi ska hoppa över till nästa.
Och det här är en parfym som inte längre finns. Det här tror jag är den enda som inte längre går att köpa hos Kaja. Jag länkar alla produkterna nedanför under videon givetvis. Jag tror att det här är den enda parfymen som inte säljs längre och inte planerar att säljas igen. Och det här är Centaur The Kaja. Det här är också, tror jag, deras första doft. Och den här är på andra plats för mig. Största anledningen är att det här är en av få av parfymerna som håller väldigt dåligt. Den här sitter på mig kanske cirkus 4-5-6 timmar. Och det är okej, men till skillnad mot sina syskon som sitter 8-9, kanske till och med 10 timmar, lite beroende på vad jag gör och hur mycket jag byter kläder och sådär, så åker den här definitivt ner. Det står att den är inspirerad av södra Europa, vackra fält med olivträd och vinrankor tillsammans med sandstränder, varma dagar och fantastiska solnedgångar. Alltså man får ju verkligen ge 10 poäng till poeten som har skrivit de här beskrivningarna. Jag förstår att de försöker måla upp en bild, men för mig blir den här bilden bara så här. Förlåt, men hur luktar den? Varm dag med fantastiska solnedgångar. Alltså jag fattar inte. Jag vet, det är många märken som gör så här. Jag förstår precis varför kan jag göra det här. Jag är bara, mig blir man bara, jag, på mig säljer man inte doft. Jag vill veta doftnoterna. Och doftnoterna på den här då är precis som sen så. Vi har mycket, vi har mandarin. I toppnoterna så är det också citrus, svarta vinbär. I hjärtat så har vi apelsinblomma, jasmin, vita blommor. Basnoterna är patchouli, vanilj, mysk. Den stora grejen i den här är att man har tagit ut lite grönt som de beskriver det och lagt till vanilj. På mig som älskar vanilj så blir den här inte alls speciellt vaniljig. Det är en väldigt väldigt tydlig myskdoft. Det är en mysk och blomsterdoft för mig. Jag känner inte mandarinet och citrusen för den är inte super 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 fräsch. Men den är inte heller, jag tror att de hjälper till att den inte blir så tung. För en del dofter som har mycket patchouli, vanilj, mysk och så kan bli väldigt tunga. Personligen så gillar jag det, det kommer ni märka på de dofterna som är mina favoriter, men också vilka som är mina favoriter generellt i andra märken. Så gillar jag ganska tunga parfymer. Med det sagt så, tung på fel sätt betyder huvudvärk. Och jag kan tycka att jag får lite huvudvärk av den här. Den är fräschare, den här skulle jag absolut bära. Om jag bara har den här parfymen framme, eller jag har bara packat den här, då skulle jag använda den snarare än att inte använda någon alls. Men det är de här två dofterna ifrån Kaja, och det är också två av deras första som jag absolut inte tycker om. Allt härifrån och med nu tycker jag om, och det blir bra, bra, jättebra, superbra, oh my god. Alltså det blir i den reaktionen. Men det är alltså Senso och Centaur, Centaur, inte fan vet jag kan inget annat språk, som inte är mina favoriter. Nästa är den enda som jag inte har i den nya förpackningen, men jag har förstått det som att det bara är förpackning som är skillnad. Det här är La Nuit, och den här gillar jag. Anledningen till att den inte är högre är för att på en del människor, framförallt på en del av mina vänner som då går ner hit, sprutar massa parfym och sen de, på den luktar han bilmack, sexy car med, ni vet, bensinfläckar, oljefläckar på knäna. Jag vet inte hur ni känner, jag vill inte dofta så. Jag tror att mina, en del av mina väldigt feminina kvinnliga vänner vill inte heller dofta så. Samma sak här, jag förstår inte riktigt hur de har satt de här doftnoterna, för jag känner ibland inte igen dem alls. För det första då så har de beskrivningen på det här, påminner om vackra mörka nätter fram till tidig gryning. Det är väldigt tydligt att de vill marknadsföra den här som en kvälls- eller nattparfym. Den ska ha då toppnoter mandarin och persika. Återigen den här jävla mandarinen. Sen så har de lite annat då i hjärtat. Ros, natthyacint, svartviol, balsamico. Balsam, jag kan inte säga det. Och mjukt blommig. Vad är mjukt blommig för not? Det är en beskrivande not. Det är inte en doftnot. Jag blir tokig. Basnoterna är vanilj, patchouli, trä, mysk, kanel. Och det här är en trevlig kvällsparfym. Lite som YSL's Black Opium, så är den här ganska uttjatad. Det här är en doft som jag skulle kunna hitta liknande dofter av på ganska många ställen. Jag förstår dock varför Kaja, att det här har blivit en stor säljare, att det är många som tycker om den och så. För att det är en ganska, i brist på bättre, basic inte dåligt, men det är en ganska basic doft. Den sitter helt okej, bra på huden. Den är väldigt sexig. Tyvärr så drar den mer rökigt och sexigt på inte ett sätt som jag finner sexigt. På mig själv liksom, snarare än att den skulle kunna dra mer kanske vaniljigt och så. Jag tror också att den skär sig lite mellan balsamico och svartviol, och sen mot den här då
noten av mysk och kanel. Jag tror att det är den kombinationen som inte gillar. Plus att jag förstår inte, vart är mandarinen och persikan? Alltså ni, jag skulle aldrig gissa på en frukt eller citrusdoft i den här, eller not i den här. Inte på mig, inte på någon annan som jag har känt använder den. So that's on my third. Nästa är en av deras senaste dofter och den här gillar jag supermycket. Jag har faktiskt nästan tagit slut på en halv, men sen var det en av mina vänner som ville ha den, så hon fick den halvan. Hon älskar den och sen så köpte jag mig en ny som jag kan ha för att recensera. Men det här är alltså en energigivande och luftig parfym med citrus, gräp och en touch av mynta. Här är första riktiga beskrivningen utav Kajas dofter som jag är... That's what I thought! Den har grapefruit, absolut, grönt äpple, 100%, svarta vinbär, ja, fräsch fruktighet, kardemumma, inte på mig nödvändigtvis, men jag förstår vart den är involverad i noterna, och mynta. I hjärtat har den somriga frukter, rosenträ, ljusa blommor, fresia. I basen, cederträ, sandelträ, mysk, patchouli. Det är definitivt ceden och sandel som gör att den är, det är där den får fräschheten tycker jag, tillsammans med grapefruiten, grönt äpple, myntan. Doftar enormt gott, det här är en av de dofterna som jag har absolut använt allra mest. När den här släpptes var det förra, alltså sommar 2022 eller? Då använde jag den hela sommaren och jag har också haft med den på flera semestrar. Och jag tycker att den här är enormt fräsch, det här är en av mina absoluta favoritdofter när jag vill ha en så här fräsch, clean girl. Jag är så nytvättad, shit, lukta på mig vad jag är ren doft. Den är absolut ljuvlig, 100% 10 av 10. Anledningen till varför den inte är högre upp på min rankning är därför att min vanliga favoritnot är tung vanilj, sexy sexy, som vi kommer till. Och den här är enormt trevlig. Vill ni ha en fräsch, gräpig, äpplig doft så tycker jag definitivt att ni ska kika på den här. Jag har inte heller man som kvinna doftat på den här på någon. Alltså jag brukar som sagt köra parfymtester på mina vänner, vilket jag gjort speciellt för den här videon också. Varje gång de har kommit innanför min dörr så jag bara, idag ska vi dofta på den här. Och verkligen fått deras åsikter, den doftar på mig och den doftar på dem. Och den här är otrolig på alla. Sen att alla inte älskar den här typen av doft, som sagt, det här är inte min favorit typ av doft, det är därför den inte är högre. Men den här doftar otroligt på alla. Nästa favorit är, eller nu börjar favoriterna, de fyra sista är, eller egentligen de fem sista då, men de fyra sista hade allihopa kunnat vara på toppen. Men på plats fyra så är Amici, det är i alla fall en collab parfym tillsammans med den norska influencern som jag nu har tappat namnet på, som är något brutalt snygg blond. Om ni går in på den här parfymen i länken i min beskrivning så syns hennes ansikte där, och jag är så ledsen att jag inte kommer ihåg hennes namn. Jag pratade om henne förut idag. Men det här i alla fall, det här står, beskrivningen är: följ med på en resa till kristallklart vatten, upptäckt avlägsna soldränkta öar, blå himmel och tropiska blommor. Den har björnbär, söt apelsin, ananas och citrus i toppen. I hjärtat har vi jasmin, röda bär, ros, tropiskt viol. Och i basen så har vi det där som jag gillar, det är mysk. Vi har sandelträ, vi har bärnsten och vi har iris. Och det här är, tillåt mig att spraya på min redan parfymdränkta kropp. Det här är en så trevlig doft. På mig blir den här väldigt mycket viol. För ett år sedan, eller kanske två år sedan, när jag köpte den här, jag köpte den inte direkt när den släpptes, varför vet jag inte. Så jag tänkte nog bara att ni inte, hon heter Evelyn, eller Evelyn, jag vet inte hur man säger det, i alla fall, jag vet inte, jag kom på det nu. Då tyckte inte jag att den här doftade så mycket viol. Nu, idag, så är det den enda noten som sticker ut ifrån mig. Det är så mycket viol, tropisk frukt, alltså den här, de beskriver det här så bra. Och den här är så god, men återigen, på mig, viol, en hint av ananas, när den lägger sig under dagen så sticker också bärnstenen och sandelträd och det fram lite mer på mig. Den blir liksom lite djupare, den är väldigt söt och poppig i början. Tänk typ dofter som, du vet, så här, skada och sånt, den typen av, ni vet, poppighet som de har.
Det lägger sig lite till en lite mer så här vuxen och mogen doft när den mognar på huden. Och violen är den här. Gillar ni viol så tror jag verkligen att ni kommer gilla den här. Det är inte en renårad violdoft, men har ni tur så slår den mycket viol på er som den gör på mig. Absolut. Juli. Plats nummer 3. Det är den senaste och den snyggaste flaskan. Vi har Bizo. Jag kan inte. Något shit. Nu är vi tillbaka på mandarinkicken. Och jag undrar ju då vem som har bestämt att de ska vara. Det måste ju vara Biancas favoritnot då. Mandarin, eller eftersom det är i varenda jävla doft. Men det här är i alla fall en fräsch och djup parfym som fångar en sofistikerad essens genom sin harmoniska blandning av citrusträ och blommor. Och som ni förstår så är vi på citrusträ och blommor. Vi har bergamot, mandarin, kardemumma i toppen, ros, svart te, jasmin i hjärtat. Basnoten är cederträ, patchouli, bärnsten och mysk. Och ni märker ju, alla deras dofter har någon hint utav någonting som någon annan har. Den här är till skillnaden, spruta lite här nu då, kommer dofta. Den är så kryddig och god på mig. Jag tappade alla jävla fucking dofter nu alltså. Mycket kardemumma på mig, mycket svart te samtidigt som du har en kick av blomma. Jag känner ingen ros på mig. Jag känner dock mycket jasmin, mycket patchouli. Men framförallt så skulle jag säga att kardemumman, bergamotten är ganska, de är där. Gillar du inte kardemumma och bergamot så kommer du inte gilla den. Mandarinen, jag har ingen aning om var den kommer in någonstans. Men jag kanske bara har tappat ett kapitel på de här dofterna. Kanske är det mandarinen som gör att de blir välbalanserade doftande parfymer liksom. Men bison är trevlig och det är lite som la nuit. Den här som ska sitta på den här mer av en kvällsdoft för mig. Absolut en supergod doft. Men jag hade valt den till kvällstid om jag skulle välja. Gud, jag luktar så gott nu. Jag doftar så gott, det här luktar så himla gott. De två sista är ju också deras två sista dofter. Jag har ju då visat den lilla förut, men jag har ju också den stora, för den kom ju i adventskalendern 2023. Men jag tänkte, jag tog fram båda för bebisen är så gullig. Bebisen kom i en trio, alltså ett litet kit, ni vet, med minisar. Finns inte längre, den här finns inte heller ännu att köpa. Den kom i adventskalendern. Jag vet inte om det betyder att den är limiterad edition, att vi inte får den i. Men alltså, de måste ha den här. De måste använda den här som Alltså den här är så god. Den här har jag ingen beskrivning på, för den finns inte på någonstans på hemsidan, förutom i det här lilla minikittet. Och där står noterna, lyckades jag hitta. Det är också de som är inklippta här i bild. Den här har precis som, nu är det så mycket parfym här inne. Om någon hittar mig död i natt så kommer det vara död av parfym. Någon kommer inte hitta mig. Jag är längst ner i källan. Okej, okay, återigen, vi är tillbaka på mandarin. Hur många mandariner man dödar två här parfymerna? Rosépeppar, svarta vinbär, sen har vi jasmin, apelsinblom, sötma. Man var okej, okay, kan du berätta vart sötman kommer ifrån? Och i basnoterna så har vi trä, vanilj och bärnsten. Och det är så här, är det en grån? Är det sandelträ? Är det, jag vet inte. Ibland känns det bara som att de har varit lite hetsiga. Och kanske inte bett typ parfymören att beskriva dem. För att det är lite oklart ibland, men det här är, jag förstår inte någon utan noterna. Jag får ingen rosépeppar på mig, det är ingen mandarin. Svarta vinbär kanske, för det är något lite fruktigt. Jasminen absolut inte, kanske lite apelsinblom. Sötma, absolut, den är söt. Men det är inget vansinnigt. Och basnoterna är trä, jag har ingen aning om vilket trä, men den har efter absolut en liten kick av något lite träigt. Vaniljen är absolut där, jag tror också att det är därför det har blivit en sån favorit hos mig. Den är så himla trevlig verkligen. Det här är också La Soir och nummer 1, som är då obviously La Soir Lumière, sitter också överdrivet bäst. Jag vet inte om det är för att det är den här träiga vaniljiga bärnstenen som brukar sitta bra på folk. Alltså det är en väldigt klibbig not. Otroligt trevlig. Sötare än de flesta av deras andra dofter. Också, hade någon sagt att det här var en Ariana Grande parfym, då hade jag sagt fuck yeah it is. Det är så, tycker jag,
byggt av den typen av doftmoln som Ariana Grande brukar göra på sina parfymer. Och det säger jag med chef's kiss, för att jag älskar Ariana Grandes parfymer. Så det här är definitivt min nummer två. Och min första då har jag redan spoilat. Och det är ju inget mindre än Le Soir Lumière. Och jag tror att man säger Lumière. Och det här är alltså deras sommardoft. Och här har vi lite annorlunda då än de andra. Vi har tagit apelsin här istället för mandarin. Men de beskriver Le Soir Lumière som varm, sensuell och blommig. Som för tankarna till ändlösa sommardagar. Och den har då bergamotta, apelsin, äppelblom, svart vinbär i toppen, jasmin, natthyacint, liljekonvalj, heliotrop som jag inte har en fucking aning om vad det är för någonting. Och basnoterna är bärnsten, vanilj och musk. Det här är för mig ännu sötare än Le Soir. Här pratar vi, det här är som en sån här solkrämsdoft à la kokos utan kokosen. Jag kan inte beskriva den bättre än så. Vi har väldigt mycket blomma, det, vet ni vad den påminner mig om så mycket? Om ni gillar Giorgio Armani My Way så kommer ni att gilla den här. Det är en av mina favoritparfymer, jag tror det är därför som jag kopplar dem här väldigt mycket. Mycket frukt, mycket blomma, mycket vanilj. Så det blir en sån här härlig cocktail av inte en blommig doft för att den är för söt och vaniljig för det. Men det är inte bara en renodlad vanilj utan det är mer av en explosion av alla typer utav doft. Och den här är extremt trevlig. Båda de här Le Soir är helt fantastiska. Får ni händerna på dem, köp dem. Jag har ingen aning om hur Kaja jobbar med sin limitering, men de här de är ofta så himla gata. Och det är någonting med det här. Tänk om det bara hade varit med lite mandarin i dem, hörni. Jag bara skojar. Men det är lite sådär, ja men den är väldigt så här mycket. Det är mycket vinbär, det är mycket sött och det luktar verkligen sommar om den. Den här använder jag knappt nu alls. Jag har inte använt den på hela hösten tror jag. Eller jo, någon enstaka gång kanske. Den är också väldigt ögonfallande tycker jag. Den är väldigt fin. Jag gillar också de här fyrkantiga mer. Alltså de låga fyrkantiga än de höga. Önskar att alla deras korkar kunde vara lite mindre korkade. Med andra ord lite mindre i storleken. Men jag förstår att det är deras identitet på dem. Men där är min rankning från 8 till 1. Och jag vill höra alla era tankar nedanför. Det är inte lätt att ranka parfymer. Frågan är mig igen om 6 månader så kanske min åsikt är något helt annat. Det enda jag vet är att jag nu doftar som parfymfabrik. Och det enda andra jag vet är att jag vill höra alla era tankar i mitt kommentarsfält. Tack så jättemycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och om ni ser den här när den här publiceras så ska jag säga att jag ligger just nu förhoppningsvis på en strand på Bali. Och sippa Mai Tais. Och jag hoppas att ni unnar mig det. Tack hörni för idag, så syns vi igen i min nästa video.